Ja, hallå. Ska vi köra ett litet första test här? Jag har inte riktigt bestämt hur jag ska prata än. Om jag ska prata lite konstigt. Eller om jag ska prata allvarligt. Mycket, mycket allvarligt. Eller om jag ska prata som en gammal haschpundare. Jag ska prata som en konnässör. Eller... ser ni mitt skägg förresten? Oj, är det en hand? Ja, konstigt. Ja. Kom den ifrån? Kanske... ja, jag kanske skulle kunna prata väldigt glatt. Oj, oj, oj. Har ni att hälsa på? Eller så kanske jag ska vara rädd. Eller arg. Undrar hur det ser ut. Ja. I vilket fall som helst så måste ni titta på mitt fina hår. Det ser roligt ut. Ah, sånt hår. Kan jag tungtycka också tror jag. Ja. Okej, jag ska... åh! Så andra hållet. Och så ja, tycker om denna. Gud. Dessa arbetsdagar. Nej, bra nog. Tack och adjö, det var trevligt att få med och jag hoppas att vi ser det. Förhoppningsvis har jag lite bättre koll på hur jag ska prata då. Adjö!